I ett industriområde i Rågsved är väggarna fulla med färg, något man inte ser ofta i Stockholm. Sedan 2007 har Stockholm haft en nolltolerans mot graffiti. Det är ett maktövergrepp, ett politiskt maktövergrepp på personer. Om man kollar bara, vi drog igång den här verksamheten under nolltoleransen. Och kollar man drastiskt på vad det är för människor som är här, så vill de ha det. Och det var den politiska synen, det är liksom det här vad folk vill ha, så länge det är bra. Den röd-grön-rosa majoriteten menar att genom att avskaffa nolltoleransen öppnar man upp för konsten i staden. Ja, men det vi har sett är till exempel att vi har haft institutioner i Stockholm som inte har vågat genomföra evenemang där graffiti skulle ha lyfts fram. Och det är ju verkligen en censur på en hel konstform. Så det har ju varit ett stort problem i Stockholm. Många målare är hoppfulla och tror att det här kan leda till lagliga väggar. Vi ska få en större marknad på husfasader som de har ute i Europa. Där vi får se mycket, mycket mera konst i det offentliga rummet. Ja, det finns väl flera områden så här i Stockholm som de skulle kunna vara på. Men om det kommer ske en satsning på graffitin är oklart. Hävningen handlar nu mer om att få ett nytt tankesätt. Sen vilka liksom aktiviteter som staden kommer ha kring den konstformen, det är ju inte beslutat än och så, utan det kommer väl visa sig allt eftersom vad som händer när man öppnar upp för en mer liksom generös tolkning. Liksom att man har använt sig av de konstnärer vi har i Sverige som livnär sig på det här och som har hankat sig fram genom åren, för att vi har väldigt många talanger här.